Hej från Södra Djurup i Röstånga. Det kommer nog bli lite videos i år i och med att jag startar Hälsans Tråd. Och vi ska konventera marken på Södra Djurup till buddhistisk mark. Där man lever och får uppleva hur man är som buddhist. Det betyder inte att man blir munk och rakar håret och sätter på sig en orange och munkoverall och gå och samla mat hos grannarna. Det behöver man inte göra, för det är inte det buddhism handlar om. Men det är inte därför jag vill visa er vad som händer idag. Vi räddar höns från äggproducenter där hönsen är utarbetade. Och då går vi och hämtar så mycket höns vi kan som får gå fria här på Södra Djurup. Jag har ett problem och det är duvhöken, gladan, ormvråken. Fast de säger att ormvråk tar inte höns. Men jag har blivit av med många höns under hösten. Så läste jag på min bästa vän Google. En sida hittade jag där man har hängt snitslar på trådar i omgivningen för att skrämma bort då fåglar. För mig blev det ganska häftigt. Det påminner lite om i Nepal när man har böneflaggor. Om ni inte vet vad det är så kan ni googla det. Men det har att göra med både buddhismen och andra religioner och hur man är som när man bor i Nepal. Men det är ganska intressant. Men jag tyckte det var blev ganska häftigt. Jag ska visa er. Men jag tänkte bara förklara vad jag har gjort. Så att jag har dragit trådar mellan olika punkter. Och sen var halvmeter på tråden har satt en snitsel i en bright color. Som sagt, och i framtiden om det här funkar så kommer jag sätta olika färger. Då blir det lite som böneflagga och det blir ganska häftigt faktiskt att göra så här på området när man kommer in. Så man, det ger en speciell känsla. Ni får se själv. Men här ska jag visa er nu under tystnad så ni får höra hur tyst det är på Södra Djurup. Så blir det inget mer prat. Och det där är inte min hund. Det är en bil som står där borta vid min skog. Fast han är inte inne i min skog.